fine. Where are you from? Malmö. Where are you from? Malmö. Malmö? Sweden. Så kan vi ju tala danska eller svensk. Ja, jag kan prata svenska och förstå danska utan problem. Ja, men det är väl perfekt. Min käraste är dansk. Det är som om det är en mening i din utsmyckning. Det är som om, ja. Ger det mening? Ger det mening?